Farbror Ville hade alltid varit ungkarl. Många gånger hade han varit i Finland och friat, men det hade inte nappat. Vad det bits i år? Låt dem bitas, Rysi. Du är det enda kvinnliga som biter på oss. Var det till Finland? Inte nappat nu heller. Nej. Rysi Jussi. Traktens sista riktiga gårdfarihandlare. En av bygdens mest fruktade personlighet. En man undvek. Om man kunde. Den Jesusen ville. Den får det säckigaste kubbe att känna sig stark som en oxe och kåt som en bock. Och vad fan ska jag med den till? Ja, om du inte snålar på en tia ska du få veta hemligheten.